Okej, berätta om din cosplay här. Ja, det är då där. Du måste ta av hjälmen. Ja, det är då Vulture från Spider-Man Homecoming. Jag ville bygga någonting med vingar från början. Så, och då blev det den här fallelsen då, bara rent tillfällighet faktiskt. Berätta lite om mekaniken in i vingarna. Ja, då är det ju en skruvdragare, en vanlig enkel, som driver allting. Som jag har förlängt kablar till ett handtag ut i handen. Det var väl det absolut svåraste att få dem att hålla sig på plats. Varför är cosplay så underbart? Men alltså, det är kul att bygga, kul att klura. Och det är väl mycket gemenskapen, och sen är det ju lite ego också när man är på plats. Vad är det absolut bästa med Comic-Con då? Ja, men gå runt, träffa nytt folk, lära känna nytt folk. Träffa folk som du bara träffar på Comic-Con. Det är jätteroligt.